Felhål! Ah, kök! Du får dra ut din på OBS där. Redigera scen och sen dra ut. Va? Är det sant? Redigera scen. Sen får du stänga av ljudet. På spelet? Nej, stänga av ljudet på kontrollpanelen. Ja, vi börjar. Vad menar du med scen? Redigera scen. Tryck på Battlefield 4 och sen redigera scen. Ja. Det har jag gjort, men det händer inget.